Ja, välkomna ska ni vara till dagens Navid-fikare, första för den här säsongen, för hösten här. Och idag så tänkte jag som heter, ska vi se så min PowerPoint hoppar framåt här. Där. Då tänkte vi prata om lite uppdateringar, eller en egentligen ganska helt uppdaterad arkitektmall för ombyggnad. Vi har ju länge haft en sån mall, och så gjorde vi lite mallfilsuppdateringar i våras, och nu hänger också mallen för ombyggnad med. Och jag som pratar är Mattias Heyman. Har jobbat länge här på Symetri, sedan 2008, och är den som rattar mest med mallar och content på arkitektsidan. Som sagt, det som jag tänkte gå igenom idag, först bara kort lite allmänt mallar, vilka vi har, hur man når dem och hur man kan hantera det med New Project då i Navigate. Och sen då varför har vi den här egna mallfilen? Och jag visar det här då live också. Och i samband med det här arbetet med ombyggnadsmallen så har vi testat lite nya uppdateringar som kommer att färga av sig på den normala mallen så småningom när allt det här är publicerat. Och den här mallen är i sitt slutskede, så att idag kommer ni inte kunna gå in och hämta upp den. Det blir lite dokumentation kvar. Så att det är väl lika bra att vi kör igång live. Vi hade lite problem med ljudet här innan, så att jag ska vi gör så här att jag stänger den här filen, så ska vi starta det jag tänkte starta. Jo, tänkte nämna den här dialogen New Project som finns i Navigate. Det är ju en dialog som vi har där. Man kan stänga av den om man inte gillar den. Det man kryssar ut här. Om man har stängt av den så är det sen inne i Accelerate-dialogen som man kan välja och sätta på den igen. Då finns det en New Project-knapp där. Och här så kan jag hitta mallar på egentligen tre ställen. Och den kampen är väl inte riktigt släppt ännu, men det kommer kunna bli tre ställen. Så att här är ju lokala mallar, och det är kanske där man tittar mest, för här kommer ju ligger ju företagsmallarna. Och här ligger ju då den lokala mallen som jag håller på och arbetar med då, så att jag kan välja den. Sen har vi våra Navigate-molnmallar, och där här har jag ju mallar då både för BIMfire och Site and Landscaping och så vidare. Men de som så att säga ligger med Navigate Architecture och som uppdaterad sedan tidigare är ju den vanliga mallen och Beast-mallen. Som jag kommer då visa idag hur vi kommer kunna slå ihop till en mall. Och sen finns det en Site-mall tänkt för koordinatinställningar och sådana saker framför allt. Det här är den gamla rebuilding som ni hittar där idag. Men som sagt var, jag har ju konfigurerat en ny rebuilding. Sen är det ju i den här dialogen kan vi en nyhet också som kom här för något år sedan, kanske något sånt, att man kan, trots att man jobbar med Navigate New, så kan man gå in i, så att säga, i standard Revit-mallen. Men nästa gång så kommer det vara Navigate som gäller. Men jag startar projektet. Det var lite kort om New Project då. Och det här är då den mallfilen som vi ska prata om idag. Och fråga nummer ett då. Varför har vi en speciell mallfil? Ja, tanken med det är ju att det ska vara lättare att komma igång i ombyggnadsprojekt. Så att om man tittar här under arbetsvyer i den här, så är det upplagt ganska mycket vyer egentligen. Och man ser också att den här vyindelningen här är indelat i faser. Den här mallen bygger ju på
så att säga, det arbetet som släpptes i våras. Så att allting som finns där finns med. Och sen så har man ju jobbat vidare för det här. Tanken är egentligen att de ombyggnadsmallen och vanliga mallen ska, det ska vara samma inställningar. Så att jag tänkte fråga er på slutet om ni tycker att det här är någonting som ni har hjälp av eller inte. Men när man jobbar i den här så är tanken att man går in i en sån här befintlig vy, och eftersom den här är då inställd, om vi tar plan 10, eftersom den är inställd det är att fasen är befintligt och fasfilterrelation, så kan jag i den här väldigt snabbt och lätt rita upp någonting som jag vill rita upp. Så jag ritar någon ytterväg här. Och kanske kan rita ett par något sån här standard visa projekt, rita någon bärande innervägg. Vi kan rita någon icke-bärande kanske, eller ett par stycken, någonting sånt där. Det här är liksom befintligt så här. Och det är ju så man börjar när man ska rita upp ett ombyggnadsprojekt. Man börjar rita upp det befintliga. Vi har också inladdat i den här mallen en dörrfamilj som är lite anpassad just för ombyggnad. Så att jag kryssar ut här att det här inte är nya dörrar. Då finns det lite formler och grejer som styr om så att slagningsvinkeln här blir 30 grader istället för 90. Och om det hade varit en ny dörr så hade jag kunnat möjlighet att visa skafferingen vid nya dörrhål. Så att det finns en specialdörr här inladdat. Men på det här sättet så ritar jag upp min befintliga situation. Och sen är tanken då också att det finns vyer för att rita det nya. Så att om jag till exempel börjar med att rita rivning, så finns det vyer färdiga för rivning där jag kan... Låt säga att jag vill riva den här dörren. Då kan jag antingen göra det genom att säga att den här dörren rivs här i fasen nytt. På det sättet. Eller att jag använder hammaren här på modify-fliken. Den här lilla rivningshammaren som vi har här. Riv. Så att det finns färdiga vyer uppsatta för det här. Och för att ha liksom en mall att utgå ifrån. Nästa steg kan ju vara att man vill bygga nya grejer, rita in nya saker. Så att den här har ju ett annat fasfilter som då visar det här igensatta hålet när jag rev dörren. Och den här väggen är borta som jag redan har rivit. Och om jag då vill sätta in nya dörrar här så går ju det alldeles utmärkt. Så då ser jag ju till att det här är en ny dörr. Så får jag 90 grader och så vidare. Om jag går tillbaka till rivningsplanen så blir det också markerat att det ska rivas ett hål här. Jag kan också, det finns den här specialvarianten där jag väljer att det här kanske snarare här jag sitter och jobbar, där jag ser båda sakerna samtidigt. Så att det är ju egentligen då varför det finns. För att de här vyerna ska vara förberedda och klara när jag startar projektet. För att om jag inte är van vid att jobba med ombyggnad i Revit så ska det vara liksom lite lättare, lite lägre tröskel att komma igång. Men som sagt, vad de, så att säga, de faser och fasfilter och så vidare som används här, de finns även i vanliga mallen. I den här mallfilen. Då har vi också lagt till för att göra det lite lättare att jobba. En exempelritning. Den ligger här nere under 90 information. Som handlar lite om just hur man kan tänka kring grafiken i ombyggnad. Så att det som vi ser här, det är liksom det här är några väggsnuttar som ligger här. Vi kan börja nere kanske. Några väggsnuttar som ligger här. I den så sitter det ett antal dörrar och öppningar. Och sen så är det då 1, 2, 3, 4
fem vyer. Och ja, här uppe så kan man då läsa vad är det här för dörr och vad är det för inställningar på den. Och då kan det ju vara så att den grafiken som Revit ger oss automatiskt inte räcker till, så att säga. Så då tänker jag, så finns det lite så här specialknep. Hur skulle man kunna göra, till exempel för, i det här fallet, så syns inte grafiken för dörren för att väggen som jag sätter igen hålet med inte finns. Och då är tanken att man ska kunna använda parametern Infill Transparent by Filter. Så då, om man klickar sig in här i vyn och sen försöker hitta den där infillväggen. Är det rätt vy? Ja, det är det. Så varför vill den inte hitta någonting? Jo, för att det här, jag är ju jämt här såklart i en design option. Så att, för att det inte ska störa i projekten. Men så den parametern som jag pratade om är den där, NV Infill Transparent by Filter. Om jag inte hade haft den i-kryssad så hade det inte sett lika bra ut. Så att lite de här knepen om hur man kan lägga till den här lilla hatch-familjen här för att fotograferat vid öppningar och sånt. Det beskrivs på den här ritningen. Så att den kan vara ett bra ställe att titta på. Och det finns lite förklaringar här i slipsen också. Så att det är någonting som finns. Och sen så det som inte som saknas nu då för att lägga upp den här, det är att det blir många steg när man har den här fas för att klicka ut. Men det som saknas är att jag uppdaterar här lite ändringar i mallen. Som sagt var, den här bygger upp på det som hände i Navier 22 vanliga arkitektmallen och i 23. Och sen så händer det grejer här då i rebuilding som ska dokumenteras där. Lite grann då vad som är finns på plats här. Så att jag kanske skulle faktiskt ha visat den här lilla skrafferingshistorien. Det är alltså en detalj. Som finns här, en detail component som heter Hatch Rebuilding. Jag kan rita den här som skapar egentligen en skrafering och en linje. Så att, och man kan lägga till lite grafik om man vill och man kan ställa in lite olika mått och så vidare på den. Så att den här den är ganska användbar. Just för att få till skrafferingar där inte så att säga Revit hanterar det själv som vi såg då i de här fallen. Ombyggnads och så i Revit. Sen var lite kort då de andra små ändringar som gjorts som även kommer komma in i den andra mallen. Och då så finns det till exempel en ändring som vi har gjort kring nya sektionsbilar. Du har samordnat lite grann med K. Ska vi se till så att vi har rätt default. Så vi kan ta den här sektionen, detail number, sheet number. Där, vad händer med grafiken? Det ja, det hände något konstigt där. Där var det ju tidigare så att man höll på väldigt mycket med de här för att ratta runt. Det som egentligen vi kan göra, det där är ritningsnumret. Det här är, nej, det där är sektions, eller detaljnumret, det där är ritningsnumret. Så det vi kan göra är att nu tända eller släcka ritningsnumret, så att säga, om vi vill. Och sen så har vi och vi behöver inte hålla på så mycket för att få den här texten att hamna rätt, utan den hamnar snyggt då i båda ändarna automatiskt. Här blir väldigt konstigt. Jag tror att det behövs lite felsäkras innan release på den biten. Men det som också är intressant då är ju det här kring
ritningarna och stämplarna. Så att dels så har vi gjort en ändring vad det gäller det här, att jag har tagit in fler BIST-parametrar. Så att i våra vanliga stämplar så kan man nu gå in och skriva in till exempel våningsplan och våningsdel. Och på det sättet får man upp de delarna här i stämpel. Eller om det är någon mer information kan man skriva på den här delområdet. Och det här är kärnparametrar som även finns i BIST. Så att ja, en plushöjd och så vidare. Så att det är ett antal parametrar som fyller i det här fältet i stämpeln på det sättet. Och där den översta då är system som SIS-bygghandlingar säger, som vi inte riktigt hade snappat upp när vi gjorde vår första version. Så att det är en nyhet, och det här betyder också att om jag byter titleblock till ett BIST-ritningsblankett, då är det liksom, det är samma våningsplan, samma våningsdel, samma delområde, samma plushöjd, samma system, samma specifikation, ritningskategori och så vidare. Så att, och det här gör att vi nu kommer lägga in så att säga båda stämplarna i samma mallfil, som precis som vi har här då. Och även ritningsförteckningen får ett lite uppdaterat utseende, som är en jag tittade först på hur SIS-bygghandlingar planerar att bygga standarden, men jag tyckte att det saknades en del saker. Om det var till exempel var ett förfrågningsunderlag, så vill jag ändå kunna lägga till vilket PM eller vilken KFU som senaste ändringen var. Det har inte SIS-bygghandlingar med. Och även ha en person som kan godkänna det. Så att i princip är det i den här varianten. Här är vilken konsult det är, vilken bokstav, kontaktperson. Man hittar telefonnumret, kontaktpersonet, uppdragsnumret om man ska ringa och fråga på ett ställe. Projektet kan man ju anpassa, och det som gäller godkännande och revideringar och så vidare, datum, det ligger här borta. Så att, det är tanken med den. Och båda de här grejerna kommer vi komma in i vanliga mallen så fort det här är publicerat. Så att det var egentligen de grejerna som jag ville visa angående det här. Och då tänkte jag försöka se i vårt nya system om jag kan skicka ut en liten fråga till er om den här ombyggnadsmallen är något som du kommer att ha användning för, eller något som du har haft användning för. För det är väldigt intressant för oss att veta om vi ska fortsätta med det här, eller om ni hellre jobbar med bara en mallfil som ni företagsanpassar och använder både till ombyggnadsprojekt och vanliga projekt. Behöver jag nog träna på att skicka upp de här polsen, för det känns inte som jag får ut någonting här. Jag har däremot en fråga i chatten som Tor tror jag svarar på också, och det är om man kan kunna se det här i efterhand, och det kommer man kunna göra. Det publiceras. Det kan vi nämna att alla när vi är ett fika kan man nå på YouTube, så de har liksom också ett nummer där. Vi försöker ju sätta ett löpnummer på dem så att ni ska kunna hänvisa till era kollegor. Du kan kolla på när vi är ett fika nummer 14 till exempel. Och om det är fler frågor får ni gärna meddela i chatten. Så annars så tänker jag att vi avslutar där. Det jag i och för sig gärna berättar är att vi har ju faktiskt möjlighet att få in mer idéer vad vi ska göra i Navigate. Vi har vår idéportal på navigate.com, och om ni vill ha hjälp att sätta upp ett ombyggnadsprojekt eller något annat, så ta kontakt med Tor eller motsvarande kundansvarig hos oss,
och vi har ett nytt Nävjet fika den 17 oktober om 2 veckor. Där Patrik kommer prata om mallfilen för konstruktörer. Så tack så mycket.